Ja, men då kommer ni få en riktigt spännande upplevelse idag. Så att jag kommer bara dra igenom lite prestation och historik och sen ska vi gå in och svalka oss helt enkelt. Så att Vladan heter jag och guiden är under själva säsongsperioden. Förutom att jag tycker att det är jättekul att hålla på med och guida och visa runt, så har jag också en ambition att skriva en liten bok om den här platsen. Så att tanken då för nästa säsong så kommer då boken finnas då till försäljning som handlar då om batteriets historia. Jag kan gå ganska långt tillbaka i tiden för att kunna dra lite anknytning till den här platsen. Förankra den här platsen i ett längre historiskt perspektiv. Men jag brukar avgränsa mig då till 1930-talet, eller snarare den perioden precis innan andra världskriget startar. Så att i slutet på 30-talet så upprättas då 2 stycken kustartilleribatterier här på Arholma. En fanns här på norra delen av ön, det som heter Skalleholmen, några 100 meter åt det hållet. Den andra låg i södra delen av ön som heter Grana. Så att de här då tillkommer precis innan andra världskriget började då. Så att under själva andra världskriget då, pratar sig 1940 fram till 1945 då, för Arholmas del, så bemannas ön av ungefär 300-400 soldater då, beroende på lite olika perioder. Och ni kanske har hört talas om den här dansbanan då som finns vid hamnen där. Ja, den tillkommer då under kriget så att soldaterna kunde roa sig då på helgerna. Ja, ni kan komma närmare, det går bra eller? Att tanken eller? Aha, så då förstår jag. Okej, ja. Så, sen då man kan säga efter kriget så blir ju Arholma avmilitariserat helt, så att soldaterna åker hem helt enkelt, de mönstrar av. Men det dröjer inte länge till innan nya tankar kommer upp. Att man ska upprätta någon form av militärt verksamhet där på ön. Så att nu har ni sett den där skylten som det står 1968 på. Och det är då batteriet organiseras och kommer igång och börjar fungera. Faktumet är faktiskt att tanken var från början att batteriet skulle vara organiserat redan i början på 60-talet, så 1961-62. Men det fanns då ett antal problem, alla tekniska problem med kanonerna. Det var lite så här planmässiga problem, man visste inte riktigt om man skulle ha batteriet här eller lite längre framåt det hållet på ön då. Och sen var det lite ekonomiska problem, det här med att det kostar pengar att åtgärda med tekniska problem på kanonerna och lite annat. Så att man blev några år försenad då på det sättet. Så första övningen genomfördes då i september-oktober 1968. Därefter så hade man då övningar varje år fram till 1992. Det som är viktigt att veta då är att dels i Arholma då en liten anläggning som skulle bli med upp till 110-120 man max. Dels att det här var en så kallad beredskapsanläggning. Och det innebar då att den var inte bemannad året runt. Den hade alltså ingen permanent bemanning, utan den bemannas bara under övningsverksamheten. Så att värnpliktiga kommer hit med sina befäl, man övar ungefär 3-4 veckor och sen åker man tillbaka då till andra platser. Så att sista övningen alltså genomförs 1992 och då är liksom kalla kriget slut. Sovjetunionen har fallit sönder, finns inte längre. Så nu börjar den politiska kommunikationen handla mycket om att man ska reducera då försvarsmaktens organisation. Och just att det påverkas förstås också av det. Så att det som bidrar till att Arholma finns kvar idag, det är att i och med att det är en liten anläggning så hamnar det alltså väldigt lågt på själva prioriteringslistan över de anläggningar som skulle bli avvecklade. Eftersom man börjar avveckla, först så börjar man avveckla de anläggningar som var de största, som hade de största driftkostnaderna. Så att fram då till 2006 så var det här fortfarande en del av Försvarsmakten, det som är Fortifikationsverket som förvaltar själva platsen, och det här var då en skyddsobjekt här runt omkring då. Sen övergår då själva förvaltningen från den militära myndigheten, alltså Fortifikationsverket, till den civila som är så Statens fastighetsverk, som är den formella ägaren idag. Så att i mitten då på 2000-talet så fanns det ett starkt lokalt intresse att bland Arholmaborna då att bevara den här platsen, både som ett kulturhistoriskt minne men också för att kunna gynna den ekonomiska utvecklingen av ön, alltså eftersom vi pratar alltså om själva turismnäringen. Och det fanns också ett privat intresse, så att de gamla ägarna av den här platsen som heter Per och Marie, de bestämmer sig då i mitten på 2000-talet att de ska investera i egen kapital och göra om det till ett vandrarhem och ett museum då.
För allt det här så brukar det alltså vara skyddsobjekt med taggtråd och varningsskyltar runt omkring. Och de här barackerna, stugorna som ni sover eller som ni kan äta i, det alltså brukar vara så utrustningsförråd eller logement för officerare och så vidare. Så det var liksom på det sättet. Så det är inte det som är själva historiken i kort. Och nästa år så har vi faktiskt 50-årsjubileum från och med att batteriet upprättas. Och så har vi 10-årsjubileum från och med att det blir öppet för allmänheten. Så att nu kan vi gå in och svalka oss och utforska lite, så att välkomna. Då ska vi se, har vi någon bland oss som, någon som känner igen sig i den här utrustningen? Kommer ni ihåg vad uniformsystemet heter? Tack. Så här var man utrustad då som soldat då från slutet på 50-talet fram till då senast mitten på 90-talet. Det var stålhjälm på den tiden. Då har man då kevar istället. Knappsystem på uniformen. Idag är mer vanliga med dragkedja. Och en monofärgad uniform då, så idag har man då kamouflage istället. Och så här såg det ut utanför anläggningen. Så att kunna markera då att man inte kunde bete sig hur som helst. Framförallt då som civil. Vill ni fota eller någonting annat, inga problem. Det är bara en gammal skylt alltså. Så jag kommer starta nu själva guidningen med en kort filmvisning. Och filmen i sig är egentligen så, jag brukar säga att den är inte så historiskt korrekt, men den är fiktiv. Och den visar sig, ja, så här kunde jag sett ut om det nu hade varit krig på riktigt. Så det kommer vara lite actionfyllt, det kommer skjutas lite. Så att det är bara att ni tar era sittplatser så ska vi kicka igång i biografen då. Så har vi alla här. Så, det här är alltså själva huvudingången till anläggningen. Och just den här platsen som vi befinner oss i fungerade också som en saneringssluss. Så tanken var så här att om egen personal nu blir utsatt för någon form av, man kallar det för kemiskt, biologiskt, radiologiskt eller nukleärt stridsmedel, så kan soldaterna komma hit och påbörja sanera sig helt enkelt. Så att på enklaste sätt man kan då borsta av sig så gott som det går och få bort de här skadliga partiklarna från utrustningen. Sen får man då spola av sig med vatten. Då fick man duscha sig med hela utrustningen på. Så man spolar av sig med som det går bara. När man var färdig då med den processen, då får man liksom söka kontakt med någon innanför anläggningen. Så på enklaste sätt kan man använda telefonen här till exempel. Då får man vänta på någon form av tecken, eller klartecken då, för att kunna gå vidare. Röda lampan är uppe ovanför dörrarna. Det finns ett antal stycken då. Så när den är påslagen så är det en markering att man inte får passera genom dörren. Tanken var så att om nu anläggningen håller utsatt för attack då, så att man skulle då försöka att alltid ha ena dörren stängd så att man aldrig har alla dörrar öppna samtidigt. Och det är för att de här dörrarna då fungerar då både som man kallar då för stötvågsgräns och gasgräns. Så man kan stoppa då både gas och detonationsvågor. Så att börjar det komma in kanske någon form av gas mot anläggningen, så kan man precis som i stora korridorer med starta igång ventilationssystemet, blåsa ut allting genom dörrarna på det sättet, eller genom schaktluckor i väggarna. Så att när lampan var då av, när den slocknade och avslagen, då kunde man alltså fortsätta. Tänk att man kan komma in då. Det som ni kan se närmast där, det är det som kallas för frontverkstan. Frontverkstan var en plats i första hand för mekaniker och vapentekniker. Så att de kunde arbeta där inne och hålla på och borra och slipa och svetsa och så vidare.
Så man kunde alltså reparera och vårda olika vapensystem, allt från automatkarbiner till då själva kanonen modell 50. Det är därför vi har de här 40 stycken skärmarna. Så att varenda del av kanonen finns i de här blueprint-format. Det här är alltså innan man hade USB-stickar så fick man göra på det här sättet. Det som också förvarar sig i korridoren i första hand då skyddsutrustningen. Så att om det nu hade varit någon form av ett skarpt läge då med någon form av till exempel kemiskt eller biologiskt stridsmedel. Det är viktigt att markera då både på själva platsen eller på utrustningen. Liksom. Vad var det för typ av ämne? Liksom var det hände, när det hände, till vilken grad var det för intensitet då? Styrka på själva. Har ni till exempel biologiskt så smitta. Sen också nukleärt på det här sättet. Kan man markera. För soldaten var det viktigaste att ha med sig den här väskan. Skyddsmaskväskan. För den innehåller då en skyddsmask med sån här kolfilter. Så här ser den ut, den gamla skyddsmaskmodellen. Någon som har sprungit med den i den kanske, eller fälttext. Inte en bil. Ja. Någon annan sätt jättebra. Tårgaskammaren kanske, ja just det. Så att, vi kanske vill testa att ta en bild av det. Ska vi testa? Vågar du inte? Nej, de vågar inte. Någon annan. Det är ingen åldersgräns på den så att passa på. Eller i alla fall ni som har gjort värnplikten vill kanske inte återuppliva gamla sår som man kan se. Okej, det gör ingenting. Så. Brukar fråga för att se ifall någon som känner igen det här systemet. Men det är inte många som gör det eftersom det är en lite speciell, lite sällsynt typ av utrustning. Så att formella namnet är artillerieldledningsenhet 728. Och till att börja med så kan ni se att den är väldigt tung och relativt bökig att hålla på om man ska transportera. Måste man liksom locka isär den då i 2 delar. Sen ska man dessutom bära datorsystemet till den. Och ett elverk som kan försörja de båda med ström då, på det sättet. Den här var då stationerad på en ö som heter Långskär, som är sydost om Arholma. Tanken var så här att motståndaren kommer från Ålandshållet, från Finland, så norrifrån, och så kommer de från Baltikumhållet, alltså österifrån. Så den här skulle då täcka flanken. Fungerar som så att operatören står skär, upptäcker ett mål. Trycker man på avtryckaren här, skjuter laser härifrån. Och då markerar man målet på det sättet. När man gjort det, följningsknappen, den kommer då följa efter målet automatiskt när målet är i rörelse. Och då skickas informationen härifrån till själva pjäsdatan så att pjäspersonalen kan börja rikta in kanoner och skjuta mot målet. Alternativt att operatören får eldtillstånd. När man tycker att det är dags eller man får order om det så trycker man bara på eldknappen. Så kommer kanonen börja skjuta mot målet. Får man order att avbryta elden, eldupphör. Så att, väldigt enkelt egentligen. Vidare när vi pratar om elektronik så har vi gått om såna här kvarkvarningar. Någon som kommer ihåg? Minns du kanske den här kallas för slangmässigt? Jag kommer känna igen. Jag vet precis vad de heter. Ja, du kommer ihåg det? Fältapan. Ja, tack. Så att, för det heter ju då fältapparat, modell 37. Det tjusiga alltså, de här är 80 år gamla och används faktiskt fortfarande inom Försvarsmaktens organisation. Egentligen inte för att spara pengar utan de är liksom väldigt robusta och väldigt stryktåliga. Kommunikationssäkra, för det är bara kabel till nästa telefon. Så det går inte att avlyssna dem liksom med satellit eller något annat. Och de här då klarar av en EMP-attack, alltså elektromagnetisk puls. Till skillnad från våra mobiltelefoner eller smartphones. Har du någon iPhone eller liknande? Härligt, vill du byta så får du en sån här istället. Var det någonting att visa i klassen? Så ingen annan. Ja, om man hade ett problem med elektroniken på något sätt, då hade vi också den här verkstaden inne, elverkstaden. Så att tanken med de här verkstäderna var då att anläggningen kunde klara sig under en längre period på egen hand. Det här med underhåll och reparationer, reservdelar skulle vara väldigt svårt att genomföra då i ett krigsläge då. För det här är en av de nordligaste punkterna i Stockholms försvar. Så det här skulle vara antingen omringat eller avskuret eller under attack då. Så man kunde ha lite självförsörjande på det sättet.
Då har vi alltså själva radarrummet här inne. Och den fanns inte här från början utan den flyttades hit från Ovanskär i samband med avvecklingen. Det är för att kunna visa hur det brukade se ut en gång i tiden. Det här är alltså själva ögonen och ögonen utåt för hela anläggningen. Det är det som finns. Så att radarantennen här uppe och anläggningen där ute, eller? Man hade ju olika radarsystem då, eller man hade mätstationer och radarantenner, eller master, runt om hela ön då kan man säga. Eller i alla fall den här norra delen av ön. Ja. Så att de var utplacerade, de var väldigt, de var lite på avstånd från varandra då. Så att, var det flera reserver? Utspridda kan man säga. Ja. Så att i huvudsak så finns det 2 system här inne. Det finns målföljningsradar i olika varianter. Så har du en teleoptisk system här till vänster då. Om man nu hamnar i en stridssituation med motståndare, då vill man då i första hand använda TV-systemet. För då har man kameror runt om anläggningen, så kan man då upptäcka motståndare med dem. Radarsystemet har förstås mycket längre räckvidd operationsradien och är inte väderberoende till skillnad från kamerasystemet. Men samtidigt så vill man vara sparsam med att använda radarn. För att använder man det under lång tid, precis 3-4 minuter bara liksom. Det finns alltid risk att motståndaren kan plocka in signalen här från sin egen radar. Då avslöjar man sig själv på det sättet. Om operatören nu ser motståndaren med kamerasystemen, det är bara att trycka in foten i fotpedalen. Så skjuter man laser på det sättet, markerar målet och skickar informationen då till pjäspersonalen. Radarsystemet då, den kan börja upptäcka mål på redan 60 km avstånd, få signal. Och den kan börja då målfölja från med 30 km avstånd. Så man kunde då följa både rörliga mål och så kunde man lägga in fasta mål också. Så med fasta målen baserar man med hjälp av muskulan och markerar dem på skärmen. Har man lite koll på var den befinner sig. Och förutom det så kunde de här systemen då hålla på att kalkylera ett antal andra aspekter som är viktiga för själva skjutmomentet. Till exempel då, vad var det för vindstyrka och liksom var det från vinden blåser då. Då måste man tänka då att innan man ska börja skjuta så gäller det att få alla de här bitarna på plats. För att till att börja med ska man skjuta nu till exempel mot en landstigningsfartyg som kommer så i några knop. Så måste man då skjuta framför målet så att målet och granaten hinner träffa varandra när målet är i rörelse. Så måste man tänka till exempel på det med vinden så inte nu granaten bara liksom blåser iväg och missar målet för man har räknat fel. Så väldigt mycket matematik och precision då i den här verksamheten. Och när man då sköt mot målet så kunde radarsystemet också tala om var liksom, det kunde berätta om granaternas nedslag helt enkelt. Men man kunde se var granaterna helt enkelt var de träffar. Så då kan man rapportera då till pjäspersonalen att det är bekräftat att ni har träffat målet. Eller liksom, ni håller på att missa målet, ni skjuter kanske för långt till vänster eller för långt bakåt så nu måste ni korrigera elden. Så gjorde man liksom på det sättet. Och sen, när man kände sig hungrig, då var det bara att gå den här vägen. Sådär ja, vi ska se vad vi får för reaktioner. Åh, den där var flott. Det är så. Kocken tycker om oss idag. Ja. Vi får mat till lunch. Ja. Jag tycker lite tjusigt med de här gamla guldburkarna. Det är ingen alltså bäst för datum på dem. Så att formellt sett så gäller de fortfarande. Sen fanns sådana här. Den här brukar få positivt feedback. Leverpastej. Ja. Det fanns ju färsk mat också. Det här var bara för att man skulle ha med sig ute i fältet i ryggsäcken då. Men här finns det ett kök där man kunde förvara allt från kött och potatis och sallad och andra grönsaker och så vidare. Så nu märker ju matsalen egentligen väldigt liten då i relation till besättningen och personalstyrkan. Så att utspisningen var organiserade skift. Man fick äta då i grupper då. Alla skulle kunna hinna äta frukost, lunch och middag. Och sen kan man lägga till då att ifall ni tycker att det ser väldigt tjusigt här inne. Vi har haft då situationer med individer som har firat sin 60-årskalas eller haft svensexa så att det går att boka in matsalen sen för privat bruk och slutna sällskap ifall någon inte ser det i framtiden. Så, kommer vi göra så här. Vi går åt det här hållet mot kraftcentralen. Så kommer vi gå tillbaka åt det hållet mot stridslinjecentralen. Vi stänger den här bara för att minska på bullret. Tack. Sådär ja. Då är vi alltså inne i själva kraftcentralen. Så att det här är liksom själva magen för anläggningen. Det är här som man
försörjer hela anläggningen med ström. Så att det centrala systemet är egentligen de elskåpen som finns där. Man tänkte då att i ett krigsläge så kommer infrastrukturen här i Oslo bli sönderbombad. Så man var tvungen att ha någonting i reserv. Det är därför man skulle ha de här kraftaggregaterna. De här är då från 60-talet tillverkade av deras ASEA och sen också Scania motor. Så att fungerar så att det räcker med att en av de här är igång för att försörja hela anläggningen med el. Men man skulle ha 2 stycken igång samtidigt då. För att om den ena slutar fungera på en anläggning så den andra börjar ta över direkt då. Så slipper man strömavbrottet till exempel. Och den tredje kraftaggregaten låg på den platsen, men den plockades bort och sen satte man in sig kylsystem istället. För ju mer elektronik som tillkommer till anläggningen, ju mer mobilisering, desto större behov att hålla anläggningen med kallare temperatur då. Och det är bland annat för att undvika överhettningsproblem på utrustningen. De här är då dieseldrivna. Så själva tanken då med diesel finns bakom den dörren. Men jag håller stängt för att det lutar liksom fortfarande för så många år. Och då sprutar man in bränslet underifrån via rörsystemet in i kraftaggregaten. Avgaserna kommer ut den vägen ur anläggningen. Så det var så det funkar. En annan... Tanken det är många kubikvinsten där. Jag hjälpte en kille förra veckan som jag var på Castro och han menade att där skulle kunna rymma för mellan 25 till 30 000 liter. Så litar man inte på den framgången. Men han hade alltså varit klar sedan månad ungefär. Det är man har känt månad. Ja. Var bunkrar du någonstans? På fartyget? Det vet jag faktiskt nästan. Det var ingen information. Det är väldigt mycket här inne som jag, trots lite forskning och sådär, jag har fortfarande inte riktigt greppat så det måste inte forska lite mer. Så, den andra intressanta aspekten här i kraftcentralen, det är den dörren. För där har ni då den ursprungliga nödgången. Nu har vi 2 stycken. Men det är kravet från Statens fastighetsverk för att det här ska kunna fungera som ett museum. Det är då säkerhetsskäl. Men för början så fanns det bara en enda. Jag kan bara stänga den här också. Så. Det som ni har sett där i själva korridoren då, det finns då 5 stycken dokument. De här med 6 stycken sängar, det var för värnpliktiga stridsledningens personal. De här med 3 stycken sängar i dokumenten, det var alltså för befälen. Och singelrummet, det var då för kaptenen, batterichefen. Det var bara han som hade det då, på det sättet hela anläggningen. Och här mittemot så finns det då ett, man kan säga, förvaltningsrum som hade kontakt med civila telefonnätet. Ni kanske såg de här gamla telefonkatalogerna och gula sidorna. Och sen finns det också, eller fanns möjlighet för fältpost där man kunde skicka ut och ta emot dem. Här vill jag då stänga dörren för att kunna visa att själva ljudakustiken är lite annorlunda jämfört med de andra utrymmena. Och det är för att ni kan se här runt omkring så det är alltså ljudisolerat. Så att man vill ha så mycket lugn och ro här när man jobbar. Så att när kanonen sköt uppe på berget så hördes ingenting här nere då. Då fick man titta i semaforet uppe i hörnet då. Så att varje gång det blinkar rött så var det då ett tecken att ett skott har blivit avlossad då från kanonen. Då visste man att kanonen fungerar, den skjuter fortfarande och kan man sitta här och räkna skotten och sådär. Har man lite koll på läget på det sättet. När man då håller på med själva stridsledningsförfarandet så använder man då i första hand det här systemet som heter Strika. Stridsledningsinstrument för kustartilleriet då, tillverkad av Ericsson i mitten på 80-talet. Det här använder man då bara mot sjömål. För det är det som den primära då stridsuppgiften för förbandet att lösa. På den här gröna skärmen får man upp en så kallad lägesbild. Och det är det som radarsystemet plockar in. Då kan man överblicka situationen med både egna och motståndarens förband. Liksom vad som händer då utanför anläggningen. Om man nu måste agera mot en motståndare som håller på landstiger, eller som menar har landstiget och håller på att förflytta sig runt om på ön till exempel, eller på andra platser i Roslagen. Om man nu ska beskjuta markmål med andra ord. Då fick man använda det systemet, PTS-datan där, Philips. Och där har man lite så dataspelskänsla, för man sitter framför skärmen, får man upp en karta. När man klickar in koordinater så klickar man på L-knappen så kommer man in och skjuta på målet. I övrigt så var personalen också utbildad att kunna agera i en situation eller en scenario där man tänker sig att elektroniken inte fungerar av någon anledning. Det kunde vara så tekniska problem, till exempel med överhettning. Eller det kunde vara så softwareproblem som med datasystemet. I det scenariot så
då fick man helt enkelt göra som den gamla skolan gjorde. På den tiden det inte fanns så mycket elektronik att använda. Det var liksom ta fram liksom penna, papper och karta och linjal och mätskiva och allt hans man så kunde sitta och räkna för hand och var motståndaren befinner sig, punkterna som man skulle skjuta på och så vidare. Man skulle alltså inte ge upp själva striden då bara för att elektroniken inte fungerade. Och förutom då förmågan att kunna agera mot sjömål och markmål så fanns även förmågan att agera mot luftmål. Så vi kan samlas där under hörnet bara. Då ska vi se. Har vi någon som är luftvärnare? Okej, jag tänker det brukar nästan alltid vara någon som är 78. Ja just det, som gjorde lumpen här på LV3 då i Norrtälje då. Okej. Vi pratar om luftförsvar. Batteriet alltså hade 4 stycken sådana här då. Bofors modell 48 automatiska luftvärnskanoner. 2 av de här fanns på Ovanskär och 2 fanns här på Arholma-Norra. Eller rättare sagt, en av dem är faktiskt kvar uppe på berget. Den är maskerad fortfarande. Den andra låg där vid tornet ifall ni har sett bortom vandrarhemmet. Ni kanske kommer se den senare när ni kommer ut på berget. Det fanns 2 sätt att använda dem. Antingen med handriktning eller manuellt. Det andra sättet var då automatiskt eller elektroniskt. Man kopplar in dem till en centralinstrument som den här. Så att den här operatören kunde sköta båda luftvärnskanonerna här på Arholma-Norra. Och han får upp då information då antingen via radarsystemet eller då av en kollega som sitter uppe på tornet som kan plocka in då fientligt flyg med en eldledningsenhet för luftvärnet. Och då när han ser själva målet så kan man bara markera med joysticken. In med foten i fotpedalen så skjuter man då med båda eldrör mot målet på det sättet. Förutom honom så är det 2 andra operatörer som sitter så här mitt emot varandra på varsin sida då. Och då kan man då hämta in information. Man får underrättelse från den centrala luftförsvarsstridsledningen. Och då kan man överblicka situationen med hjälp av luftvärnskartorna så man har koll på hur fientligt flyg håller på att förflytta sig runt omkring då. Och det här var också viktigt för att kunna få det bekräftat att det verkligen handlar om fientligt flyg som man skjuter på. Så att man inte råkar skjuta mot sina egna då, av misstag. Och sist men inte minst så gick det faktiskt härifrån att skicka ut en varning då, både till markstridspersonalen som är förlagda här i skogen, men också till Arholmaborna att nu kommer det bli någon form av luftstrid eller bombräd som kommer. Så att man då skulle starta flyglarm genom att vrida på den här knappen då. Men jag ska inte göra det den här gången för jag har gjort det en gång tidigare så att det låter bli liksom. Det är en sån här Hesa Fredrik-system som fungerar fortfarande. Fick jag veta förra sommaren när jag kom ut då från anläggningen. så kan det gå. Det var du som var i Stockholm. Ja, just det. Jag var förra i alla fall. Så där ja, då har vi alltså själva sjukan där. I princip den enda platsen på hela ön som skulle kunna fungera som ett sjukhus i alla fall. Ett litet sjukhus. Så att det som jag tycker är så fascinerande det är att det fanns så här mycket utrustning på så pass låg nivå. Alltså vi pratar om 110 max 120 man som var förlagda här på anläggningen. Och tanken var så här precis som lite med verkstäderna. Att man är avskuren då eller under attack i ett krigsläge. Så att han transporteras skadade härifrån till Norrtälje eller centrala Stockholm för vidare behandling. Skulle i många fall vara svårt eller mer eller mindre omöjligt då. Så att tanken var så att man kunde erbjuda då genomföra lite mer avancerade grepp då, vård inne på anläggningen. Vi pratar om att kunna ta hand om skottskador, splitterskador, brännskador, krigskirurgi och så vidare. Så att det fanns de möjligheterna i alla fall. Ni kommer se de här granaterna. De är gröna. Grön stridsspets. Så det är markerat till så kallad blindammunition. Så det är alltså ingen skjut till dem. De är ofarliga på det sättet. En låda med 2 granater väger runt 100 kilo. Då fick man bära ammunitionen härifrån. Lite längre fram till en lastplats då. Vi stänger de här så att jag håller upp den. Se alltså, det här var själva lastplatsen då. Och när man då skulle hålla på och lasta ammunition, då fick man alltså öppna upp samtliga sådana här schaktluckor. Och då gick det att släppa ner en kran på det sättet. Så fick man då hissa upp ammunitionen. Ni kommer se nu alltså, det här gick rakt igenom där personalen bodde. Gå upp till personalen. Ja, egentligen. Ja, ni kan verkligen titta här liksom, hur det var tänkt. Alltså, det här skulle vara öppet då. Sen hissar man ammunitionen
Då får man sätta upp en sån här säkerhetsstaket runt omkring för att liksom undvika att någon ramlar ner och skadar sig. Liksom. Så det är verkligen, det är inte designat att det ska vara bekvämt, det ska vara funktionellt då. Det är det. Sen kan ni se här i logementet, det är väldigt trångt här inne då. Så att 36 man var förlagda där, eller kunde bo där samtidigt, luftvärnssoldaterna. Och ni kan se det är så här mycket utrymme då mellan sängen och sen mellan sängen och taket. Så det är ultimata hostelrummet kan man säga. Så. Här var det alltså personalen för modell 50-kanonen då, tonpjäs, som var förlagd där, 12 man. Så att de kunde snabbt komma upp och bemanna kanonen då. Och så att alltså 48 man bodde i de här 2 stycken dokument. Det var bara en pjäs, 10,5 eller? 2 totalt. Ja, men på en påvanskär. Påvanskär, en här och så, precis. Ett batteri är alltid 2 pjäser minst. Det här är lite nytt för den här säsongen. Det hade vi inte förra sommaren. Då har man en så kallad granatbur. Man fyller på med 8 stycken granater så hissar man upp och ner. Kontinuerligt under själva skjutningen. Så att 8 granater är alltså en halv magasin för att magasinet har ju 16 skott då. Så fick man göra då. Och här då man spärrat av så det gick inte ens. Men klarar man då eldgivningen, vad sa du? Nästan 2 skott per... 35 skott per minut som max. Varannan sekund då. Det gör man men eftersom... Men hissa upp det här, det tar ju världens tid. Det gör det, men du har ju gott ammunition uppe i själva elastningsrummet också. Okay. Ni kommer se det nu när vi kommer upp en våning till. Det är bara att ni är extra försiktiga nu när vi håller på att gå för att det brandtrappas så att ni skadar. Så nu är vi kanske runt att se kilometer. Ja, kanske 8 under marken. En direkt träff här, då är det ju kört. Det är därför man hade den här stötvågsgränsen och gasgränsen precis efter sjukande. Men jag tänkte här med så mycket som ligger så nära. Då är det kört liksom, precis. Så, precis som ni hörde i filmen då, var alltså automatiskt laddningssystem. Man förde fram en så kallad revolvermagasin. Och sen då, för den håller på att snurra då, efter att en granat i taget åker upp då till kanonens laddläge som det kallas. När man tömt magasinet, man skjuter bort det, så för man bort den sidan, skickar tillbaka då för laddning. Och det hållet. Så för man fram nästa magasin så fortsätter man. Ganska väldigt enkel process egentligen. Det som personalen var mest utbildad på, det var att kunna agera i situationer där man räknade med att automatiska systemet inte skulle fungera någon anledning. Så att plan B, det var den här. Den som måste driva upp och ned så här. Den andra som handhissar. En granat i taget på det sättet. Och till exempel plan C. Det är den här repet, alltså handkraft hela vägen uppåt. Man fick förstås lägre eldhastighet med de här metoderna. Men det viktiga var att kunna fortsätta skjuta och bekämpa motståndare. Lite likadan process med att rikta in kanonen. Det enklaste är det automatiska. Pjäsdata. Tillkommer på 1980-talet. Man gör pjäsen klar. Sen kan man välja mellan markmål och sjömål. Man får in alla koordinater från mätstationerna i radarsystemet, vindstyrkan och sådär. Sen kan man också ställa in själva granattypen. Så ska man skjuta mot markmål, kör man på ettan, spränggranat. Det kan kunna orsaka sprängverkan. Ska man skjuta mot sjömål så blir det då 2 stålgranat. Det är då, stålgranaten ska alltså penetrera, tränga igenom pansar på fartyget, detonera inifrån. Ska man bara öva med att ladda kanonen, så är man in 3 övningsgranat. Det enkla sättet. Det manuella och det svåra sättet var att i en stridssituation så den som är skytten klättrar upp här för steget. Då sitter man då under kanonen med ett periskop ungefär som på ubåtar. Kan observera under vattnet. Upptäcker man ett mål kan man elevera kanonen i sidoläge så höger-vänster. Följa målet på det sättet. Pjäschefen sitter här, assisterar skytten, eleverar i höjdläge så upp och ner. Och skytten då har en sån här fotknapp som man kan trycka på för att skjuta med kanonen när han får eldstånd. Och nu, om det hade liksom blivit krig på riktigt, om man visste att man skulle bli attackerad vid något tillfälle, då fick man också ställa om hela anläggningen på det här sättet.
fungerar så här att det finns olika skjutregler beroende om det är fredstid eller krigstid. I fredstid får man inte skjuta mot markmål härifrån. Man har ett begränsat skottfält, säkerhetsskäl. Och så måste en befäl stå vid kanonen i samband med skjutmomentet. I krigstid så försvinner de här funktionerna. Då är kanonen osäkrad hela tiden. Man kan skjuta mot alla typer av mål och åt alla håll 360 grader. Men eftersom det är fred idag ställer jag tillbaka. Ifall vi håller på att ta selfies här, då är alldeles utmärkt. Då är vi alltså framme vid det som formellt heter tungt tornautomatpjäs, modell 50 då. Eller bara kanonen modell 50. Så att den har en väldigt intressant historia bakom sig. Den tillkommer då som ett svar på de problem och de behov som kustartilleriet hade då efter andra världskriget då. Och erfarenheterna från kriget var att många pjäser som man förfogade över var antingen föråldrade eller så var de inte framtagna för kustartilleriets funktion från början. Så att efter kriget så sa man nej, vi vill ha någonting bättre, någonting nytt, någonting mer modernt och någonting mer effektivt. Så då började Bofors att rita på den här i början på 50-talet. Själva tillverkningen kommer igång i mitten på 50-talet. Och när den här kommer ut då från fabriken där i Karlskoga, så i den stunden var det bland världens mest avancerade, mest modernaste artillerisystem. Anledningen till det var att innan modell 50 så kunde man skjuta kanske max 7-8 skott per minut med de artillerisystem som man hade innan. Så när modell 50 tillkommer så kunde man alltså plötsligt skjuta 35 skott per minut, som en avsevärd skillnad. Det såg som ett steg framåt i den militärtekniska utvecklingen då. Så det är första kanonen då som tillverkas i Sverige bara för kustartilleriet och med automatisk laddningssystem. Så att förhoppningen fanns att det här skulle bli en masstillverkningssuccé. Det här skulle bli så själva ryggraden då i kustartilleriet. Men så blev inte fallet. Från regeringens sida på den tiden så tyckte man att nej, det är en bra kanon men det kostar alldeles för mycket pengar. Den är för dyr helt enkelt. Vi vill ha någonting billigare för själva masstillverkningen. Så att resultatet blev att bara 6 stycken exemplar tillverkas totalt då. Och med de 6 stycken så upprättas de här batterierna Arholma, Bordskär och Nottarö. Så att idag, den enda som finns kvar, för att de andra blev skrotade genom åren då. Så den är lite unik på det sättet. Så lite det som är, ja, lite kort historia om kanonen då. Sen då, i samband med skjutning, så fick den här luckan då vara öppen. Så att tomma granat till så kan spruta ut den vägen, komma ut från kanonen då. Om man var tvungen att handladda då, vart laddade man då? Det gjorde man faktiskt alltså inifrån kanonen, så att det vi var i själva ilastningsrummet precis. Man kunde alltså klättra upp ett steg och därifrån kunde man kunna ladda kanonen för hand. Så man befann sig innanför tornet då, på det sättet. Och i samband med fredsskjutning då, så fick alltså en befäl stå här osäkra kanoner med en extra säkring som fanns här. Och då fick man alltså observera utåt att det inte kommer någon segelbåt eller finlandsfärja eller liknande. Så det var liksom på det sättet.